now, but I'm barely breathing. Just praying to a God that I don't believe in. 'Cause I've got time while she's got freedom. And when a heart breaks, no, I don't break even. Hey. Best days will be some of my worst. She finally met a man that's gonna put her first. While I'm running awake, she's no trouble sleeping. 'Cause when a heart breaks, no, I don't break even. I took the blame. I'm trying to make sense of a little remain. Oh, 'cause you left me with no love and no love to my name. What am I gonna do when the best part of me was always you? And what am I supposed to say when I'm all choked up and you're okay? Yeah, I'm falling to pieces. Yeah, now I'm falling. Ja, det är Oscar med Break Even. Varsågod, Nicky. Oscar, alltså, du blir ju bara bättre och bättre för varje vecka som går. Det är så härligt att se hur trygg du börjar bli i ditt artisteri. Och visst har du jobbat på scenspråket. Det märks verkligen. Du lyssnar på vad vi säger. Du jobbar hårt under veckan. Och så kommer du in här och levererar. Och det visar resultat. Det är fantastiskt. Mm. Du är verkligen ett bevis på att om man bara bestämmer sig, om man hittar en mission och man fokuserar på det, då händer det någonting. För att om någon ska få högsta betyg i utveckling, så är det du just nu. Verkligen. Shit, vad mycket verkligen. Du har förbättrat. Ja. Helt otroligt. Jag måste också ge en komplimang till din fina falsett. För det är inte så himla enkelt. Ja, det är inte så himla enkelt att sjunga falsett faktiskt när man står på scen så här. Det gjorde du jättebra. Tack. Ja. Mm. Och jag håller med Nicky och Fredrik. Jag tycker att du gjorde jättebra ifrån ikväll. Men jag måste erkänna att, du vet, Fix You, det är en sån djup och personlig låt. Det var den låten som jag kände, det var din Vem jag är låt typ. Det var den som fick mig att veta vem du är. Den har redan sjungit. Jo, jag vet, men jag menar bara på att... Sluta gnäll nu. Ja, men... Oscar, bra! Fled stille var grymt! Jobba på!